Dimman lägger sig tungt över ett rapsfält. Klockan kan inte vara mer än fem på morgonen. Det doftar sommar. En blandning av nyklippt gräs och jordgubbar. Solen går upp bakom ett kyrktorn och de första strålarna träffar ryggen. Känslan av en solvarm kropp. Längs grusvägen växer sig hundkexen höga och i diket simmar en ensam skräddare och ljudet av en ensam bil hörs långt i fjärran. Byn börjar vakna. De första människornas sorl som studsar mot husväggarna. Men vi går inte fram till byn. Vi vänder på klacken. Ett flygplan svävar förbi, nästan Vinka farväl, för det är äntligen dags. Sorgset, men med bestämda kliv tar vi de första trevande stegen. Vi säger hej då till Änglagård, tredje gången giv. Välkomna tillbaka till Tveksamt, alla ni kära lyssnare. Eh, om ni har glömt det så lyssnar ni på en filmpodd, den heter Tveksamt, och här pratar vi om svenska filmer som vi minns, men kanske av fel anledning. Eh, de här tre senaste veckorna har vi inte bara pratat om eh, svenska filmer vi minns av fel anledning, utan vi har pratat om en och samma filmserie som vi minns av någon anledning. Änglagård 1, 2, 3. Eller, de heter ju inte så, men Anders kan ju tala om hur de heter egentligen. Hej! Hej! Uh, ja, det kan jag göra, det stämmer. Tack! <laughs> Eller du ville att jag skulle göra det nu? Nej, nej. Alltså, jag tycker... Samtidigt känner jag så här, det räcker väl med att veta vad den här heter? Uh, för att hoppar man jag in på. bara nu då får man ändå ja. hoppa tillbaka två filmer. Alltså jag tycker väl det räcker väl med att veta att jag vet vad de heter. Ja. Det, man, det, vi var nöjd med vetskapen om att jag har koll på vad de här tre filmerna heter. Vi behöver inte oroa sätt. er. Nej. Ja. <laughs> Nej. Det känns ju väldigt tryggt, får jag säga. Att veta ja. att, att, att äh, du vet. Ja. Eller vad säger du, Perke? Perke? Uh, har han problem med uppkopplingen? Med? Hans jävla lina, jag är så trött på den. Nej, vet du vad det är? Vadå? Han är, uh, han är ju i Barcelona. Ja, där har han ju ingen uppkoppling alls. Nej, vad, vad klantigt ah, av oss. Ah, Som att på något sätt missat det. Ah, ja. Ja. Ingen perker den här gången, det var nej. tråkigt. Men jag hoppas det suger i Barcelona. För honom? Ja, eller nej. Jag hoppas han har fantastiskt bra, för annars har det ju inte varit värt det. Nej, det blev ju lite havsigt och slavsigt också. Vi trodde ju ända fram till i måndags att han faktiskt skulle vara med. Ja. I alla fall ja. Eh... Men det är, så, det är sånt som händer. Mm. Semester kommer emellan. Det är en värld. Jag hoppas verkligen att han inte kommer hem och sen är så här, fan. Jag skulle varit med i podden ändå. Ja, men vi, jag tycker att vi satsar på att göra en så pass rolig och bra podd så att han kommer ångra sig. För det, ja. det är ju tråkigt att komma hem och så här, det var värt det. <laughs> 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 men eh, annars med dig då? Eftersom vi inte vet hur, du har, hur Perke har det, hur, hur har du det? Jo, jag kan väl föregå uh, våran låtsasjingel och säga att uh, nästa vecka borde jag få katt. Ack du katt! Ja, det är nästa Nej, men, vecka alltså. Så nästa vecka har ja. vi verkligen någonting att prata om. Jo, ja, precis. Mm. Nej, men annars har det inte uh, hänt så mycket. Jag har sökt jobb och det är alltid, det är alltid så här roligt. Ja... Uh, uh. Eh, ja det är det väl. Eh. Det, det är, eller för mig är det i alla fall det här att man, jag måste verkligen stå inte stålsätta mig men jag måste tvinga mig att börja. Mm. För, jag är så här, för att sätta sig ner och skriva och så ska man vara så här, vad är jag bäst på? Och då blir man, då blir man ju lite så här, vissa människor blir ju självgoda. Mm. Jag, är så här, jag är skitbra på det här. Jag är ju tvärtom, jag blir lite så här, får jag verkligen säga att jag är riktigt bra på det här? <laughs> inte, inte är väl jag bra på det där. Inte kan väl jag? <laughs> Nej. Och så kommer... Jag, ja, jag är lite som, ska man säga att jag är som Eva i Gård mm. när det gäller att skriva, skriva jobbansökningar. Men sen, när de väl är skrivna, då är jag nöjd. Så skönt när man skickar iväg dem också. Ja. Det, är som, det är som en sten som lättar från ens hjärta. Så är det ju verkligen. Ja. Uh, så det har jag gjort. Har jag gjort något annat roligt? Um, jag har varit på uh, Spelbar. Det är ju på onsdagar nu för tiden. Som är en uh, brädspelsklubb kan man säga. Mm. På en uh, Bishops Arms i Stockholm. Så om det är någon annan som är sugen på att spela brädspel så skicka en tweet till mig. Uh, så kan jag berätta vart man ska på onsdagar. Eller så kan man gå in på spelbar.tumblr.com. Fan, vi känns som att vi är sponsrade Spelbar. De får ju jättegärna sponsra oss, men det är vi ju inte. Nej, de tjänar inga pengar. Det var jävligt trevligt igår och jag var så här, åh, oh, hit borde jag gå hit oftare. Ja, vad roligt. Jag, jag skulle jättegärna följa med en gång. Jag är ju jävligt dålig på brädspel, men det kanske ja, men inte då, gör det, sig. Väl, alltså, jag tycker om att vinna, så det är jättebra. <laughs> ja, jo. Eh, ja, har, det... du, har du sportat något med dina barn? Nej, jag önskar att jag hade gjort det. det tyvärr så, så skadade sig min äldsta son eh, tidigt på veckan. Så det har liksom... Sportskada? In... Nej, utan snarare någon form av skolskada. Eller den var ju sportrelaterad, det var bara det att han var inte med på leken. Så... <laughs> <laughs> och då gör man illa sig. Så... Ja, du vet, så här, besök på akuten och röntga en skadad hand och sen så ja. var det ingen fara. Men ändå en sullen hand i tre dagar nu. Så... Mm. Svårt att spela tv-spel då? Det, det, det är ju det. På sin höjd har vi kunnat spela kort, men då får han liksom ha korten på bordet och sen ta ett i taget. så här, ja. Eh, för, förutom att jag inte har sportat med mina barn så har jag själv inte sportat någonting själv och inte gjort så mycket för jag har, har vilken, varit sjuk. Vilken, vilken jävla tråkig världslig uppdatering det här blev. Ja, Vad har du gjort den här veckan? Tråkigt. Ja. Vad har jag gjort den här veckan? Äh. Ja. Jag... Så det, vilk... Det är ju spännande, du söker ju jobb och jag har ju faktiskt eh, hintat, jag, eller jag har inte ens hintat om det, men jag har ju försatt mig i en situation som innebär att jag kanske också kommer att söka jobb eh, mm. inom en snar framtid. Eh, men, men det kan vi ju prata om när det blir aktuellt. <laughs> det kan vi göra. Jag, jag fixar ingen det när det väl blir aktuellt. Ja, ja, ja. Sebastian frilansar. <laughs> ja. ja, och eh, om man annars är sugna på att reda på hur det ligger till för oss i jobbsökartagen <laughs> och liknande eller ännu bättre eller strunta i det. Berätta bara vad ni tycker om podden istället. Då kan mm. ni göra det på eh, våran hemsida på tveksamt.com eller använda sig av Facebook. Facebook.com slash tveksamt funkar också jättebra. Man kan skriva en recension på Itunes, men det läser bara Sebastian och ni vet ju hur hans dagar är. Sjuka barn och inte så mycket att göra så att strunta i det och skriv Skriv trevligt till mig på Twitter istället. C-K-N-O-O-R. Eh, konstigt men så är det. eller säg nåt... r konstigt men så är det. Eller så kan man höra av sig till eh, Sebastian Nord på att för han heter så. Absolut bäst om man vill prata podd är att höra av sig till att för då får man oftast svara båda två och det blir mindre raljant. Mm. Om man vill shouta out till Perke som inte är här så får man ju det. Det får man göra. Jag hade, jag hade ett sånt här enormt ögonblick precis när mm -hmm. jag kollade över på mitt ljudinspelarprogram och var så här. Vart, vart står tiden? Nej, nej, nej. Och så tänkte jag, spelar jag inte in mig själv? Och sen så insåg jag att, jo, det gjorde jag, men under kanske två sekunder <laughs> så var det kris <laughs> i kroppen. Usch, vilken hemsk känsla. Ät eh, <laughs> ja, eh, Per Lingon heter han i alla fall. På Twitter. <laughs> ja, det gör han. Men sk skriv att ni saknar honom. Mm, då blir han nog jätteglad. Nu har vi ju äntligen tagit igenom oss de här tre. Änglagård-filmerna. Ja, det... det kanske är dags att vi pratar om det. Ja, den här veckan har vi alltså sett och vi kommer att behandla Änglagård tredje gången gilt. Kom 2010? Jajamän. Nästan alla de som var med tidigare med, mm. utom de som tragiskt har gått bort under de här. Ja, det är verkligen. Vad blir det? 16 år sen sist. Och det... Ja, det... det är ju verkligen, det är ju hemskt. Men vad ska man göra, å andra sidan? Det... Om man har en trilogi i åtanke så behöver man ju inte vänta 16 år mellan den andra och den tredje filmen. Får lite, man får lite intrycket av att den tredje filmen inte var planerad från början. Nej, men samtidigt så var ju en, definitivt så var ju en uppföljare planerad. Mm. Det som är intressant ur sån här filminformation är ju att den andra filmen mm. var ju i samarbete med SVT. Ja. Den här är i samarbete med TV4. Japp. Och, eh, men det är, samt, det är fortfarande eh, Sweetwater som står för största Jajamän. kalaset. Mm. Eh, den här är ju, ja, som vi nämnde, det är ju samma uppsättning även bakom kameran. Eh, Jens Fischer fotar och mm. eh, eh, Colin Nutley regisserar. Ja, skriver manus. Det lilla Allt manus som det han samma. skriver. Eh, ganska svalt mottagande. Ja, eh, enligt SFI's filmdatabas så fick den här ett, har den här medelbetyg mm. på 1,96. Vilket man får säga är väldigt lågt. Ja. Men däremot så gick publiken på bio. Det blev ju en publiksuccé och den vann även biopublikens pris. Så mm. och, den blir ju en Det säger, de säger väl något om hur, hur dåligt omdöme biopubliken har. Ja. Men till biopublikens svar så har man ju inte sett filmen innan man har sett den. Det har man ju inte. Man har ju sett de två eh, innan och har man sett tvåan så borde man inte vilja gå på trean, men samtidigt så kan man tänka att det har ändå gått 16 år. Det kan ju inte bli sämre. Jag tänker så att man kommer ju inte ihåg någonting av tvåan. Riktigt. Nej. Och jag tror det är en del av... Det gjorde inte Colin Nutley heller. Nej, precis. För att den här filmen börjar ju i... Ska vi anta att det är... Det verkar som Italien. Jag skulle säga Italien. Det är ju mm. inte inspelat i, i Italien, nej. utan det är inspelat på Kanarieholmarna. Men ja. det, ska väl för, det ska väl se ut som att det är Italien. Är det du gör nu att du börjar gå igenom handlingen lite kort? Ja. ja men då gör vi det. Ja. Ja. Jag tänkte bara lite så här, ett år in kan vi vara lite smidiga, men nej, du nej, kände nej. att du... Nej. Allting ska vara på samma <laughs> sätt. <laughs> ja, vi är i Italien. Det är ju lite ovanligt, för du brukar ju börja med liksom, naturbilder på, på den svenska landsbygden, men du gör det inte den här mm. gången. Nej, uh, och det kommer in en, en tjej som uh, vänder sig till Fanny och säger, mamma kan inte du berätta om Änglagård? Mm. Och sen berättar hon en kort historia om Änglagård, och då blir uh, den här tjejen, som det är Alex, heter hon. Det är Fannys dotter. Ja, vi kan ju redan hon... nu även eh, tala om att eh, hon spelas ut av Molly Nutley, det vill säga Colin Nutley och Helena Bergströms dotter. Mm. Mm. Hon vill ha reda på vem som egentligen är hennes morfar. För att det är uppenbarligen sketa viktigt för henne. Och hon, hon har fått reda på saker för att eh, Mortens son ja. har ädat henne på Facebook. Ja, eh, precis. Så Mårten ha, har en son, eh, Måns heter. Ja, det heter han. Eh, och och eh, han har han henne på Facebook. Hon har fått reda på att han har läst det här brevet, så därför vet han vem hon är. Mm. Och addat henne. Och nu så, så kommer det någon form av scen där, där, där eh, Alice ska försöka övertala Fanny. Och hon gör det ju på det enda sättet som hon kan göra, eftersom hon är Fannys dotter. Så hon börjar ju storböla. Jag vet inte vem min pappa är. Varför har du sagt att det är Ivar då? Ja men jag vet ju inte. Nej men då kan vi åka tillbaka så kan du ta reda på det. Varför ska jag Jag har ju inget att hämta där. Tänk inte bara på dig själv. Jag vill veta vem jag är. Jag vill veta vem min morfar är. Jag vet att jag inte kommer härifrån. Min pappa är inte här. Det är sagt. Men jag vet inte ens om jag kan tro på det längre. Ja, och hela det här resulterar i att när Alice sen ska åka och hälsa på sack i Berlin mm. så kommer hon inte. Nej, utan, utan istället får vi se bilder vi, får se bilder vi känner igen på en by vi känner ja. igen. Det är vinterskrud återigen. Mm. Det är en kyrka och i kyrkan så ser det ut att vara begravning. Mm. Det är Rut. Som har uh, gått bort. Mm, så är det, och det, det säger sig lite självt i och med att Viveka Seldal som spelar ut i de två första filmerna också har gått bort vid det här laget. Ja. Ja. Uh, det man kan säga är väl att uh, i, i uh, den andra filmen så har ju Henning, prästen, ett väldigt fint tal mm. uh, då Gottfrid dör. Inte så fint tal den här gången. Nej, men det, det, tycker jag, det tycker jag man köper med tanke på deras historia. Han har inte ja. ord liksom. Och även Axel men, går ju fram och får inte fram så mycket ja. ord. Inte nog med det. det. Det avbryts ju mitt i av att Alice kommer in och sätter sig. Ja, en klassiker. Ja, fast hon har inte bytt om utanför kyrkan. Utan hon går bara in och sätter sig. Mm. Och sen efteråt så... Till begravningsfikat så ursäktar hon väl sig. Hon går fram till Axel och säger eh, eh, jag beklagar så mycket för sorgen. Eh, och så berättar hon att hon är Fannys dotter ja. och Axel ramlar ihop. Ja, eller snarare är det så att hon berättar att hon är, är Fannys dotter och säger så här, men jag måste gå nu. Hon går därifrån och då ramlar Axel ihop. Just det. Mm. Så samtidigt som hon åker ur byn så ser vi en ambulans komma och åka in i byn. Mm. Mm. Uh, ja, och efter det här så åker hon tillbaka till uh, Fannys hotell och de bestämmer sig för att okej, okay, vi åker tillbaka till uh, Eh, vad heter det? Yxharp? Yxared heter det. Yxared, eh, du, en gång till. Ja, precis. Och det är liksom, Alice säger liksom lite så här, du måste, eh, du måste liksom ta rätt på det här, Fanny, eh, mamma Fanny. Du måste ta reda på vem din pappa är, för jag vill ha ja. en morfar. Ja, och det är nu vi biopubliken då, eller i det här fallet hemmapubliken, sitter och jublar i sofforna när vi inser att, ja, den tredje filmen handlar också om, vem är hennes pappa? Och det är så här, Ja, nu... vi, har fått två... vi har fått svar i de två första. Ja. Det har ju aldrig varit ett mysterium, men skitsamma. <laughs> Så, vi får ju med oss Zack även, som tur är. De, de tar mm. tåget den här gången. Ja. Och på tågstationen så möts de upp utav Henning, som tar ja. dem vidare in i Yxared. Och det har gått 16 år. Det är väldigt tydligt. Alla säger 15 och Fanny säger hela ja. tiden att nej, det har gått 16 år. Det är väl någon grej med när filmen kom ut och när de började spela in. Tror du inte det? Jo, det är något sånt ja. är det ju. Uh, Va, vad är det som har hänt på de här 16 åren i Yxared? Då? Ja, vi får ju en sån här fin presentation av alla igen, mm. kan man säga. Mm. De, han är, säger vad man vill, de är, jag, presentationerna är fortfarande ganska bra. Jag tycker de är Men det, jättebra. Ja. Men det som har hänt eh, i korta drag är att Henning har ärvt en stor gård. Mm. Vi behöver inte gå in på varför, Nej. för det gör inte filmen Nej. så mycket. Eh, Mårten och Eva, som, de som hade kusinsex i första filmen, som inte var ihop i andra filmen, de är, är, är de gifta nu? Skulle gissa Eller är, på att de är, ja, är det. De är väldigt troende i den här och de har ju ett barn då, mm. som eh, var han som var i kontakt med Alice. Mm. Eh, det finns en ny, såhär, nu kan inte jag all, vad det egentligen heter, men så prästadjunkt, eller någon som... Han är adjunkt, men jag, jag, har, ja. jag, jag, jag har tänkt hela tiden att säga lärjunge, för det är det enda jag kan. Ja. Är som... <laughs> ja. Ja. Eh, så, som heter Kristoffer, och han är ny. Mm. Han ska hjälpa och ta över efter Henning sen. Eh, det finns ingen Ragnar, Nej. han har flyttat från byn. Eh, det finns inget ICA, för att... Uh, av anledningar. Men Eva har en vävhörna där, så det sitter massor med damer på vävstolar. Precis, och... Det är st ja. Ja, det största är väl Perove Vad har hänt med honom? Ja, per har ju återigen gjort en, en helomvändning och gått och blivit normal, skaffat fru, två adoptivbarn och en ny butik. Och uh, gjort sig av med hunden. Ja, vad tog hunden... fast 16 år, hunden hinner dö. Ja. Ja. ja, det kan... Mm. Mm. Uh, sen har Axel slutat prata. Ja, det är väl det som händer den här... Den här uh, kyrko... Den hemska kyrkoaftonen. <laughs> om man kallar det ja. så. Men uh, sen den dagen har han inte pratat. Uh, och sen så får vi även... Uh, uh, alltså nu drar vi ju det här ganska... Det, det här händer ju under, under en lite längre period. Men jag tycker det är ett bra sätt att lägga upp det här. Och den sista vi har kvar, det är väl Ivar. Och han har väl inte hänt så mycket mer, förutom att han har blivit äldre. Han har blivit äldre och Sven har åkt hem. Ja, de nämner... Sven nämns ju inte. Sven Nej. var ett snedsteg som ingen vill prata om. <laughs> ja. Men, men. Eh, tanken med den här filmen är ju att än en gång fastställa vem... Ja, vi, ska, vi ska väl reda ut den här pappahistorien helt och ja. hållet. En gång för alla. Sista gången. Oh. Tredje gången ja. Oh. Ja. ja, av någon anledning så behövs det, för att det är så jävla viktigt. Mm. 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 Vi, vi, vi får ju reda på att Alice och Sack och, och uh, Fanny, de ska ju bo på den här prästgården, eller vi ska kalla det, hemma hos Henning. Mm. För, uh, uh, och när de pratar om det här så kommer de ju självklart även in på Änglagård, för den här prästgården är ganska lik Änglagård. Ja, uh, den är väldigt lik. Och då får de ju reda på att Änglagård inte bara är ruiner längre, utan det är ju helt nedplöjt av uh, Mårten. Ja. Mårten har ju tagit över efter eh, Axel, mm. eftersom Axel är gammal och inte pratar. Så att det är han som är den stora mannen på byn nu kan man säga. Och han har av någon anledning så har han plöjt ner hela Änglagård, vilket i sig är konstigt eftersom Fanny fortfarande äger marken. Ja. Hon sålde ju bara skogen. Eh, det är också konstigt eftersom Änglagård blev ju återuppbyggt efter att det brann ner, får vi anta. Ja. Det, får mm. vi, alltså, det, var ju, det var ju det vi bestämde för 16 år sedan, att det skulle bli. Ja, för annars har någon tagit väldigt mycket försäkringspengar. Ja. Och ja, vi pratar mer om det här i den andra delen. Ja, <laughs> det, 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 Henning har ju blivit äldre och med, med hans ålderdom har det kommit någon form av paranoia. Han, han har ju tagit in den här adjunkten eller lärjungen, Kristoffer, mm. men... Han framställs ju som väldigt trevlig. Ja. Väldigt trevlig. Alltså, ja. det finns ju ingenting ont i den människan överhuvudtaget. Om man ska vara lite suspekt så umgås han väldigt mycket med eh, kvinnor i nedre tonåren. Det gör han ju, men inte på ett konstigt sätt. Eller ändå. flickor. Nej, nej, inte på ett konstigt nej. sätt. Men Henning, han är paranoid och han tror bara att... Eh, vad heter han? Kristoffer vill mm. ta över. Han vill åt mitt jobb. Vem? Han. Kristoffer? Ja. Ah. Jag vet att han vill det. Jag är helt säker på det. Säg inget till honom. Och det vill han väl, det är väl därför man pluggar till att bli präst? Ja men antagligen det är det väl därför han är där också, ja. Henning börjar ju bli till åldern. Det är, det är inte så konstigt. Han är paranoid och arg över det här, mm. men han eh, bekänner det här för Fanny i alla fall. Ja. Mårten kommer ju självklart och hälsa på Fanny. Allting är ju ja. som vanligt, de har ju fortfarande sin skärgång med varandra. Fast tycker inte du att Mårten är mycket aggressivare nu? Han har lite Axels roll i första filmen. Han, eh... Den har han ju inte haft innan. Nej, det har han inte. Han är, nu har han ju blivit mycket äldre än för 16 år sedan. Han, det har hänt saker på de här 16 åren, skulle man kunna ja. säga. Han är ju även snyggare än någonsin. I sitt silverhår. Ja, men det är ju för att han var ju... <laughs> För 16, år, tänk, för 16 år sedan låg han på sin pojksäng, snusade, lyssnade på Roxette under en H&M affisch Nicole Smith. Jag vill att ni ska ha det i åtanke. Ja, eh, efter det här mötet och man märker ju att eh, Mårten åker tillbaka lite i tiden, så då åker vi också lite tillbaka i tiden för att vi klipps ju klipper ju direkt till nästan identisk skogsscen som från andra filmen när Mårten mm. och Per-Ove pratar om Fanny. Och Per-Ove är lite så här, men hon såg hon ut? Och, ja, vi kan lyssna lite. Hur såg hon ut då? Hur hon såg ut? Ja. ja. vad tror du? Snygg som fan. Inte en dag äldre. Jag menar du det? och tror... oh, fy fan, för fan, för fan. Han då. Men, men tillbaka eh, eh, till huvudstoryn. Fast först mm. måste vi blanda in Eva, och Eva är ju Eva. Så hon är ju ja. lite arg, och även lite svartsjuk va? Ja, jag vet inte. Jag har, efter tre filmer förstår jag fortfarande mig inte på Eva och hennes eh, varför hon agerar som hon gör. Men hon är gamla vanliga Eva. Hon är bara sur över att Fanny och Zac är där. Mm. Hon, hon, hon känner sig väldigt hotad, och det räcker väl med det. Ja, vi kan köra på det. Ja, nu kommer det väldigt många scener på varandra när Fanny undrar om hon kommer att klara det här med sin pappa. Alice undrar om hon kommer att klara det här med Fannys pappa. Och liksom, alltså det, det de vill att hon ska göra det är att prata med Ivar och prata med Axel och verkligen komma fram till vem som det faktiskt är som är hennes pappa. Ja. Eh, eh, Zack är också på henne och frågar om hon kommer att klara det här. Och in ja. i det här, det här är ju all, all i sovrumsmiljö. Så då måste man också ja. blanda in den här med att eh, Zac är rädd för råttor. Ja, det som vi inte tog upp överhuvudtaget i andra filmen, utan som bara hände typ 20 minuter in i första filmen. Mm. Det, det blir ett långt skämt nu. Och det finns råttor i det här huset, vilket är ännu konstigare. Ja, jag... Det finns råttor på övervåningen. Ja, jag röker till och med till. När, när Fanny skrek och fick syn på en riktig råtta, då röker jag också till. Och jag är inte ens rädd för råttor. Nej, för skämtet när de snackar om råttor är att det är klart det inte finns några råttor här. Ja, men plus att vi kom ju fram till att han hade käkat russin i sängen. <laughs> ja, <det är> jättekonstigt. <laughs> ja. Uh, dagen efter i alla fall. Mm. Uh, eller det, det är också lite så här små om att åh oh, nej, Fanny och sagt dela rum, sängarna sitter ihop, kan vi flytta på dem? Så att filmen vill väl hinta åt att de har brutit upp med varandra. De har i alla fall... Det, uh, jag kommer ta ja, jag, kommit, jag kommit fram till det här inna, i, senare också, om att den är så övertydlig i den här filmen. Och det är ju det. Hon vill ju dra isär sängarna och då säger ja, det är för att de har glidit isär. Mm. Men eh, dagen efter så ska Fanny i alla fall åka hem till Ivar och träffa honom och då ska hon väl få rätt på det här, vem som faktiskt är hennes pappa. Mm. Men hon stöter ju på någon i dörren när hon knackar på eh, för att säga hej till Ivar. Ja, det är ju Mona. Uh, har vi inte träffat på tidigare. Hon är ny. Hon är, ny. Hon är väl Men någon hon form av personlig assistent, va? Ja, och hon verkar väldigt avvikt inställd till uh, Fanny och Zack som hon aldrig har träffat. Hon har ju hört historierna. Ja, det måste hon ha gjort. Och hon vill inte släppa in uh, henne till uh, Ivar. Nej. Fanny Men Fanny står på sig, hon knackar på några gånger och sen så går Mona iväg för att säga till Ivar och då smiter Fanny in. Mm. Och så får hon träffa Ivar. Det är en ganska fin scen ändå. Och det beror på att eh, skådespelaren som spelar Ivar, som jag tappar namnet på nu. Ja, ja det ja. är Tord Pettersson. Petters ja. Det är en ganska fin scen och det beror på, eh, enbart på att Tord Pettersson, även vad han kan ha varit här, 80-årsåldern, 80 är mm. en extremt kompetent och duktig skådespelare. För det, ja. det här är ju, det här osar ju som, som förut också, att det är väldigt mycket improvisation. Och det behärskar den här mannen. Så det är en ganska fin scen med det här återseendet med, med dottern som försvann. Under tiden så går um, Zack och uh, Alice till där de tror Ica att det är. Mm. Och det är nu vi får reda på att, nej men här har Eva någon typ av... Uh, Väveri? Ja, någon vävstuga. Ja. Och sen så... Kommer Mona dit? Eller, Eva har gått undan lite för att ursäkta sig. Så kommer Mona dit och så står de och... Ja, de står och skvallrar och snackar skit om eh, Zack och Fanny. Och sen så kommer Fanny dit och är så här, hej jag är jätteglad och de är lite så här aviga. Ja, och det hon säger är så här, jag tänkte ta med Ivar och, och bjuda honom på middag. Det går bra va? Och de är lite så här, nej det går inte. Mm. Nej, men han sitter i bilen och nu drar vi. Och det är lite så här roligt för de är så här, men han kan inte äta på hela. <laughs> <laughs> När du säger Han äter bara husmanskost. <laughs> ja, men det tänkte ju de faktiskt äta. Vad är det de ska äta? Det är någonting med löksås, va? Lever och löksås? Är det inte lever och löksås? Jag vet inte om det är lever, men det är löksås i alla fall. Ja. Och då kommer ju det här. Ivars mage, magen är så känslig. Ja, men du kommer ihåg brysselkålen? Vilken brysselkål? Ja, men du kommer ihåg brysselkålen. Min pappa höll ju på att dö. Och brysselkål? Ja, det var ju ambulans och sjukhus och läkare och överläkare. –Han och och hade flyttat sig nio centimeter. Vilket då? Hjärtat. Meningen med den här middagen, vi ska försöka mm. spida på det här lite nu. Meningen ja. med den här middagen är ju, återigen, det går så här långsamt i filmen också, vi ber om ursäkt för det. Men det är att mm. Fanny ska konfrontera Ivar med att hon har läst det här brevet som skrevs för nu 46 år sedan då, eller? Ja, ja, något sånt. Och eh, Ivar är väl så här, ja, det, det var ju, vi var ju nära in på varandra. Så han han blir inte så här upprörd som vi på något sätt jag vet inte vem som tror att han ska bli så här förbannat upprörd, för det tror ju Fanny. Men alla andra är så här, ja, han är väl medveten om att Alice var intresserad av flera då? Ja, och plus att han är ju så superskön, precis som han ska vara. Han, han är så här, ja, ja, det är möjligt, men du är i alla fall min dotter. Och liksom nästan mm. ta mot hjärtat. Och det är liksom, ja. Var, ja, var, och då känner man sig varför ska hon gräva i det här? <laughs> <Men> ja, ja. <laughs> och sen så, nu har vi en sidostory också som går ut på att Alice börjar lära sig att dansa stepp med Kristoffer eh, och eh, Per-Ove och Ankis eh, adoptivbarn. Eh, mm. eh, den kommer inte föra någonting framåt egentligen överhuvudtaget, så vi kan droppa den ganska mycket. Men eh, efter att hon har pratat med Ivar så sticker Fanny för att eh, snacka med Axel. Och Axel bor ju inte i sitt eh, vanliga hus utan han har ju flyttat in hos Mårten och Eva. Mm. Eh, jättespännande att de har köpt ett nytt hus, skitsamma. Eh, Lite samma scen upprepas som när hon skulle till Ivar. Men den här gången är det Eva mm. som säger att, han, att hon inte får gå in till Axel. Men hon övertalar henne och går in till Axel. Eh, och det... Eh, kontentan av det hela är ju att hon får ju Axel att börja prata igen. Ja, för att Axel har bara inte sagt någonting av det mest pinchiva. Han garvar ju eh, bara om där. Nej för ja. nej, kusch mig. <laughs> eh, men han är ju glad också att träffa ja. Fanny. Man, man kan ju tänka att han har råkat ut för ett stroke eller så sådär, så han har svårt att prata. Men det visar sig sen att nej, det har han inte alls. Men, han är ganska pigg. Ja, han är ju superpigg och ganska glad. Eh, Mårten mm. kommer till platsen, eh, de tjuvlyssnar lite, han hör ju att Axel börjar prata och blir lite förvånad. Ja. Eh, Fanny kommer ut. Han... Mårten låtsas som ingenting, bjuder med Fanny på någon form av flygtur, för han har ju eget flygplan och flygcert. Mm, eh, av någon anledning. Ja. Det finns, precis, ännu en sak som inte för handlingen framåt. Men eh, han bjuder med henne på, på en flygtur i alla fall. Ja, sen blir Eva sur, för att eh, hon blir aldrig medbjuden på flygtur. Men, eh, argument? Det var ett väldigt fjäskande för henne med tanke på att du just har skjult ut mig för att jag släppte in henne. Och så din pappa som jag har på att passa upp på. Hur länge som helst utan att någonsin få ett tack. Och så sitter han där inne och flambbar med henne. Kan du förklara det? Och vad var det där om att hon ska få följa med och flyga med? Jag har aldrig frågat. skulle jag fråga dig. Du som inte vågar tvätta fönstren på övervakningen, skulle du ut och flyga? Nej, det enda jag Nej. duger till det är väl att göra kaffe och bullar. Va? Nu kommer ju en ganska härlig scen eh, som vi, vi kan ju köra det här klipp på klipp. Det är nämligen så att det vi hör det är Kristoffer när han sjunger och spelar dragspel. Mm. Om en stad ovan molnen Ovan jordiska dimhöljda länder Och en gång, tänk en gång är jag där. Halleluja Håll käften! Henning har ju ångest för det här med Rut uppenbarligen. Så han berättar det för Fanny. Och han berättar ju inte det bara det, det vi vet. Utan han berättar ju att de har ju haft ett, ett, alltså ett riktigt förhållande. Som de har ja. hållit tyst om i tio års tid. Och det är också samma sak där, för då, hon, kommer ihåg att senaste filmen var för 16 år sedan, mm. då sa hon nej, vilket betyder att sex år efter det, så har det faktiskt börjat ett förhållande. Ja. De emellan. Uh, spännande. Uh. Här får vi uh, även ja. m, reda på lite mer om det här brevet, för här klipps du väl in en scen som, som vi inte har sett förut, från, ja. men som är 16 år gammal, eller 17 år gammal. 18 år gammal. 18 år gammal, eh, Från när Rut faktiskt eh, visar upp det här brevet för Fanny. Ja, det, det, har ju varit, det, kommer, det har varit tidigare och det kommer fler. Det är flashbacks från de tidigare filmerna. Ja. Oftast är det scener vi redan har sett. Mm. Men det här är faktiskt en scen som de måste ha klippt bort. För det pratade vi om i första podden. Mm. Att varför finns inte den här scenen när eh, Rut berättar för eh, Fanny om det här brevet? För den finns här, de har spelat in den och den klipps in nu. Ja. Och den är ganska fin. Ja, alltså, Jag hade tänkt spara det här, men när jag såg den så mindes jag inte från den gången jag såg filmen nu. Men det kändes som att jag mindes den scenen från bioversionen. För jag såg den första filmen på bio. Ja. Så jag, jag har inget minne av den, jag såg den också på bio. Men det är mycket möjligt att det finns en. Att vi har sett en tidigare klippning eller en annan klippning ja, av första filmen. Det kan, det men jag hade inget minne av det. Eller så, så vill man bara det. I, för för mm. att som du säger så är det en ganska fin scen. Mm. Nu kommer världens längsta scen när Fanny och Sack beger sig till eh, den här nya lantbutiken. För Icat är ju igenbommat. Men mm. Per-Ove och hans fru Anki har skaffat sig en gårdsbutik där de säljer lokalt producerade råvaror och liknande. Mm. Och den verkar ganska fancy. Jag tycker den är asschysst. Och här får vi väl för första gången presenteras av en kvinna i den här byn som inte hatar alla andra människor som kommer utifrån. Hon är ju tvärtom väldigt, väldigt öppen för alla och ser någonting gott i de flesta. Ja, någon ja. annan som har exakt samma egenskaper är faktiskt Kristoffer. Ja, mm. det stämmer. Det är lite konstigt att de har skrivit in en person som är så, som är så trevlig med tanke på hur hemska <laughs> Alla andra är ja. i filmen. <laughs> Men det den här affärsscenen ska leda fram till, dels är det ju att presentera den här nya karaktären, och få lite känsla för hur hon är och, och vad hon brinner för. Men så kommer även Mona till den här affären, och hon har med sig några handtovade filttulpaner. De här mm. tulpanerna blir viktiga av någon anledning, för att hon försöker först sälja dem till Anki, men sen när Sack och Fanny kommer dit så försöker de sälja dem till ett högre pris till dem. Mm. Ja. Vi, kan, vi, kommer, det, det... vi återkommer till varför det här är viktigt ja. att prata om. Mm. – ja, Vi kan ju eh, säga att eh, Anki spelas av eh, Maria Lundqvist. Det mm. är ett ganska bra jobb, tycker jag. Hon är trevligt. Eh, eh, Maria Lundqvist är ju alltid bra, tycker jag. Och mm. hon är bra även här. Eh, det vi också får reda på är att i den här, det är inte bara är en affär, utan Anki bedriver också någon form av spa. Eller hon masserar och gör, gör pedikyrer och ansiktsmasker och både det ena och andra uppe på övervåningen. Så Sack bokar ju in en massage och mm. uh, sen. Som sagt var, den här scenen håller på alldeles för länge. Mm. Slutar med att hon beställer ja. vin och bokar massage. Uh, ja. Nu. Scenen vi har väntat oh. på i tre filmer, eller ingen har väntat på den här i tre filmer. Men nu ska Alex, Och eh, Alex, Axel och Ivar träffas på fika i nya Änglagård. Mm. Uh, och Fanny och Henning håller på ballarur typ ur. Eller det är väl Fanny och Kristoffer. Det är jävligt viktigt att fikat blir rätt. Så att medans de springer runt och ursäktar sig för att inte prata om det som har hänt. Mm. Så börjar Axel och Ivar prata om det istället. Och sen så säger Axel att Nej, men det är så jobbigt att tänka här. Ska vi inte gå ut i skogen? Man tänker och så gör skog. de det. Och de är ju så jävla fine med det här. Visst, Ivar är lite, lite sån här grumpy old man, men det är han ju. Ja, men de, de, det är ganska uppenbart att de inser vad det är för situation och gör det bästa av den direkt. Ja. Det är inte så mycket prestige mellan dem. Det är så roligt det här också, för att... Äh, äh, det alla åker tillbaka, alltså Fanny, Sacco och, och Alice åker tillbaka för att göra. Det löser sig nu. Det här är kanske halvvägs in i filmen. Det löser sig mm. nu i och med den här scenen. När de går ut, fast ingen vet om det, så säger de så här. Men du, eh, ingen vet. Vi kommer inte göra några tester, DNA-tester, utan vi kommer fram till att både, både du och jag är Fannys pappa, och vi delar ja. på det. Det vill säga, vi delar, delar på arv och vi delar på kärlek. Ja. Uh, väldigt fint, faktiskt. Ja. <laughs> uh, men det betyder, betyder också att hela det här mysteriet faktiskt det är ett icke-mysterium. Som vi bara, som publik, ja. i alla fall vi som har sett alla tre filmer nu ja. så tätt in på, har tyckt hela tiden. Men. Jajamän. Uh, sen har vi en till intet scen då Sack får musta äh, mustasch, han får, <laughs> <laughs> får massage av Anki mm. och så får vi reda på vart deras uh, adoptivbarn kommer ifrån. Mm. Det, som, det som kommer bli relevant här sen är en scen lite senare då det uppdagas att Alice och uh, Mons och Evas pojke de är lika gamla. Mårten är att han heter Måns. Ja, ja, mm. ja, förlåt. Mm. Uh, de är lika gamla, vilket betyder att om man räknar nio månader tillbaka i tiden så blev de båda till på midsommarhelgen. Ja, och, uh, för 16 år sedan. Ja, för 16 år sedan. Uh, och uh, Per-Ove vill ju minnas att uh, Mårten då sa flashback till... Vad sa du om Fanny den där gången? Midsommar. Vadå? Vad sa du? Med bla, bla, någonting. någonting. Ketchup. Jag skulle sett hennes urringning. Ner och näst och, och vilka blickar så. Här. Fy fan, herre jävla. Tjejen är mogen som ketchup. Imorgon ska jag bjuda henne till Timmeledansen. Jag älskar att de använder samma flashbacks och ljudinklipp som vi gör när vi klipper podden. Ja. <laughs> och det här resulterar i att Uh, det tisslas och tasslas då om ja, att det kan vara han som är pappan till eller att det är han som kan vara pappan till Alice. Ja, Per-Ove drar ju den slutsatsen helt själv utifrån någonting som Mårten kan ha antytt på fyllan för 16 år sedan, uh, Han berättar mm. det här för uh, Anki och mm. det ska man tydligen inte göra. Nej, äh, för att Anki skvallrar för alla. Men nu är det faktiskt inte Anki som börjar skvallra först, för att det är nämligen så att deras två döttrar hör när de pratar om det här och springer direkt till sin närmsta och bästa vän Kristoffer och talar om ja. att “Hörru, hörru, vet du vad? Allis pappa, det är ju faktiskt äh, Mårten.” Ja, och då får Alice reda på det här för hon är i, i utkanten, vilket resulterar i att det finns någon sidohistoria som går ut på att äh, Mons och Alice väl är lite intresserade av varandra. Men de gör ingenting Det finns ingenting i deras relation som skulle, som skulle innebära det. För, och sen är det så att när Alice får reda på det här, hennes svar är nej, så är det inte. För att Axel är ju Fannys pappa. Ja. Hon har ju inte legat med sin bror. Så, nej. så det är ju ett icke-problem icke för henne också. Ja, och då, det här kommer tillbaka till Mårten, han blir förbannad på Per-Ove, mm. han får sen reda på att Uh, Axel antagligen är uh, Fannys pappa, så att de är syskon. Och då... Uh, jag kommer inte ihåg. Åker de och flyger först? De åker och flyger först. Det, uh, det, inte, inte intressant. Nej, nej, Utan det som händer när Mårten får reda på det här så blir han jättearg. Han åker först och blir arg på Axel, bråkar lite med honom. Sen åker han och slåss med Per-Ove. Sen åker han och möter Fanny. Och nu så talar Fanny om, igen, att mm. de faktiskt är syskon. Ja. Det här är nyheter för Mårten. Ja, precis. Och sen eh, efter det här så får, skäller Alice ut Fanny och sack för att de aldrig lev, eh, försöker jaga sina drömmar, mm. utan de lever bara. Mm. Och det här i sin tur resulterar i att Henning lämnar eh, Yxarp som en tjuv Yxare. i natten. Ja, jag kommer säga olika varje ja, ja. gång. Eh, och Kristoffer eh, får ett brev och Fanny får ett brev. Fanny får huset. Kristoffer mm. ja, får Christ... gudstjänsten. Församlingen. Ja. Ja. <laughs> eh, det, det som har hänt här också, som kan... Det görs inte av en stor grej, men för oss är det en stor grej med tanke på det sista vi sa i förra podden. Eh, och det är att vi spekulerade i vem som faktiskt är eh, Allis pappa. Ja. För att Alice vet ju om att det är Saki, inte hennes pappa, som Nej. de har försökt lura henne. Men hon har ju liksom förstått länge. Det uttalas aldrig, vilket jag... Samtidigt så tycker jag att det är skönt, men samtidigt så stör jag mig lite på det. Men det uttalas ju aldrig att Zack är homosexuell. Nej, men det alltså, är ju det... bra, för det gör ju det till någonting naturligt och det gör honom till att han är bara den han är. Ja, alltså jag tycker också att det är skönt att de inte pratar sexualitet, mm. men... Det blir lite drygt när alla hans relationer alltid är män. Ja, och, och att de, de går runt det. För att, för att till och med är det så att alla säger så här, nej men du, typ, äh, äh, säger liksom att, ja men du kan ju inte vara min pappa för att du är ju, eller jag menar, ja men det går ju inte. Nej. Och då tycker jag att då äh, blir det blir lite, ja. mm. Det visar sig, när det här, det kommer också upp att Fanny erkänner att, Uh, Allys pappa är José, som hon hade den här kvällen i New York med, i tvåan. Som även Sack har haft ett förhållande med. Ja. Uh, men inte samtidigt. Och sen, nej, och hon har inte berättat det för honom. <snittet> uh, och då är, Det är inte viktigt för Fanny. Hon skiter fullständigt i det, för att Sack är hennes pappa. Det blir ju, det blir ju Änglagård 4. Ja, uh, vilket jag tycker det är helt okej, okay, men det är konstigt att ha en karaktär som skiter väldigt lite i sin biologiska pappa, men tycker det är väldigt viktigt med sin biologiska morfar. Mm. Men med ja. å andra sidan har hon, hon är smartare på det sättet, för hon har Sack och det räcker. Mm. Men... Ja, hon är också 15 år. Ja. Det här att Alice skäller ut dem, det resulterar ju också i att hon går ut med att hon vill ju faktiskt bo kvar i Yxared. Hon, hon vill vara här, bo med sin familj och, Ja, hon, ja det är hon Hon vill bo någonstans där hon hör hemma eller något sånt. Det är Crazy Bananas mm. skitdålig argumentation som inte skulle komma från en flicka som har flyttat omkring ganska mycket när hon var liten och är uppvuxen med Fanny och sax som älskar att åka på äventyr. Ja, eh, samma dag som eh, brevet från Henning läses upp så kommer ju även Axel till eh, prästgården och får reda på, på samma information en gång till. Eh, och mm. då börjar ju Fanny prata lite om vad hon har för drömmar och hade för drömmar och det ena med det mm. andra och vad hon faktiskt skulle kunna göra med den här prästgården. Och hon kanske ska sälja den här marken, Änglagård. Och, och då kommer Axel in och säger så här, nej, du ska inte sälja, för att du kommer få en tredjedel av allt jag äger. Ja. Uh, det hela slutar med att hon bestämmer sig för att hon... Den här kåken hon har nu, mm. hon byter namn på den, kallar den Änglagård. Ja. Och de ska anlägga någon typ av pensionat eller liksom något sånt här retreat. Uh, jag, jag, jag har skrivit en tillflyktsort för tyskar. Ja. Uh. Uh, men. För att kunna göra det här så måste hon ha med sig kvinnorna i byn. Mm. Det vill säga Mona, Eva och Anki. Ja. För de är bra på saker. Ja. Eh, Mona är vass affärskvinna uppenbarligen. Anki kommer jag inte ihåg vad hon är ja, bra hon på. Hon har ju Eva. sitt spa. Hon har ju, ju idérikedom ja, och Eva hon och. kan sköta allt. Ja, uh, just det. Hon driver en uh, gård, hon har höns, bra. hon, hon har, står ut med Mårten, det ena och ja. det andra. Sen, så då hon tar in dem till Änglagård och eh, berättar om idén. Mm. Eh, och de Eva ställer sig lite såhär, nja, så att eh, de ber Fanny lämna rummet. Och sen så skäller Anki ut eh, Eva. Och Eller, Ja, och jag säger utskällning. Och då menar jag inte utskällning efter noter som i de två första filmerna. Nej. Utan mer så här nu får du fan lägga av. Men mer åt det hållet. Det är också det. som visar att, så här, om visar du lite nyanser som människa, då når du faktiskt fram till Eva. För att det första Eva säger när, när de ropar in Fanny igen, det är så här: ja, förlåt. Ja. ja. Och uh, Eva säger, förlåt, men jag tror inte vi har råd. Nej, det är en jättebra idé, men vi har inte råd. Mm. Varför Fanny säger? Kosta gratis! Jag vill bara ha expertis! <laughs> så, och då är alla på. Och sen så super de sig fulla. Mm. Uh, och och dagen efter så kommer Per-Ove och Morten förbi. Och efter lite om och men också... Jag satt, ja, det, men, kan vi, så, vi lyssna lite ja. på det här när de pratar om sina kvinnor? För Jag vet inte vad det betyder. Och jag, jag säger inte att vi ska prata om det nu, men jag vill bara att alla ska höra det. Du ser pigg ut. Jo, ja, oh, det är jag inte. Jag festade tillsammans med mina fruar går riktigt ordentligt. Ja, vi vet. Ja. Kärringarna där hemma är inte som de ska. På vilket sätt då, menar du? Nej. De har inte mycket att ha. Inte mycket att ha. Inte mycket att hänga julgran idag inte. Nej. Sladdra kan de. de är bakfulla. Ja. Men ja. Mm. Eh, uh, men eh, uh, Mårten och Per-Ove är också på. Så att nu är alla på och uh, nu är det väl lyckligt slut, va? Ja, men först så måste vi ha lite bilder från alla tre filmer igen. Ja, och här ska jag, och det är med lite skam i kroppen jag erkänner att jag blev lite tagen. Jag blev lite lätt melankolisk av de här bilderna. Jag med. Tio! En mjuk och varm äkta svenskt papper. Tio! Åh, uh, att man ska behöva trängas bland lite. Åtta! Sju! <slicklar> det var så lagom roligt. Sex! Fem! Nu blir det fem öre billigare. Bravo! Bravo! Tre! Bravo! Bravo! Tre! Bravo! Och nu jag kan känna att generellt med mm. trilogier, så mm. det finns något i att se en trilogi och ha sett färdigt en trilogi. Och oftast är det ju trilogier att det blir en framgångsrik film och så gör man två till. Eller man, liksom, man bygger på på saker. Mm. Så, men den här. Änglagård har ju inte gjort det. Och det trodde jag innan. Eftersom jag bara hade sett den första. Så tänkte jag att shit, nu kommer det hända mycket saker här. Och det som händer i slutet på, på den tredje filmen. Som inte har hänt i den första. Är egentligen att de flyttar dit. Mm. Det är ju det. Men samtidigt, jag tycker att det är lite fult. För jag vet att de vill avsluta alla trådar och, och göra så. Men de väljer ändå, det nämnde vi inte i genomgången, de väljer ändå att avsluta det här med att allihopa ska lämna Yxared. Och vi får faktiskt aldrig se dem återkomma. Vi Nej. vet bara vad planen är. Och så har de andra slutat också på ett ungefär. De har lovat dem att komma tillbaka, men de har inte gjort det. Så det finns en liten, liten sån där, ja det kanske kommer en fyra, vem vet? Det kanske är så att de väntade ytterligare tre år. Mm. Men, men absolut, de knyter ju ihop säcken eh, på, på, ett, på ett sätt. Jag är bara mest eh. förtvivlad över att någon har fått göra tre filmer om samma samhälle, skapat karaktärer och man har inte drivit dem vidare. De, en, de enda som, det sa jag i förra podden också, de enda som har fått något avslut är de som dör. Ja, och det fortsätter ju att vara så här. Och det, det är faktiskt störande. Och, och, för, och om man tänkte på första, där det är så här, ja, men det händer ju i alla fall någonting i Fanny och Zacks värld. De utvecklas ju lite, och det gör de ju. De hittar ju någonting hos sig själva eh, som de kanske inte visste fanns där. M men de har också stagnerat i det. Det händer ju ingenting och de är fortfarande samma sorts människor, bara lite äldre, i den här också. Och sen så tycker jag att det, det är fascinerande att och, och inte kunna driva så färgstarka karaktärer som det här ändå finns i den här byn mm. vidare. Och sen är det också fascinerande att Colin Nutleyn just efter den här har lyckats med bedriften att göra fyra timmar film där absolut ingenting händer som vi inte redan visste om. Mm. Berätta överhuvudtaget ingenting nytt. Nej, det, jag gillar ju dålig film. Det är ju delvis där. därför vi har den här uh, uh, podden. Men... Det som slog mig, att jag, jag har säkert berättat om det här i förbifarten inte på podden, men när jag pluggade så jobbar jag med student-tv och jag och en kompis då, vi skrev, vi skrev ett splatter-manus till en kort tv-serie. Ja. Och eh, det som hände när man skriver splatter är att folk ska ju dö hela tiden. Mm. Och det resulterar att halva, genom halva serien så var vi tvungna att skapa nya karaktärer. För att de som hade vissa drag, som typ såhär, det här är seriens bad guy. Han hade vi redan tagit död på, så då var vi tvungna att skapa en till exakt likadan. Och då tycker jag det är superfascinerande att se att ungefär samma sak har hänt i Änglagård tredje gången igen. Ja. För två stora karaktärer, Anki, och, eller framförallt Mona. Mona är ju bara en kopia av Eva för att hon ska ha någon att umgås med. Jag vet. Och, och det är också no, något form av substitut till RUT. Ja. Eh, som måna får vara. Och jag tycker att det är så konstigt. För, för dels så är det så här, man är lite störd eh, av att ha sett mycket svensk film. Och det är att, så här, men, eh, att samma eh, kända skådespelare dyker upp igen. Mm. Och det första jag tänkte så här, men vem fan är hon då? Nej, det, hon, har, hon har ju en väldigt fin entré i och med att hon inte vill släppa in Fanny. Ja. Men den blir jättekonstig, för det som, om vi analyserar scenen, så det som händer är att hon, hon öppnar dörren och säger att Ivar äter sin lunch, stänger den, mm. Fanny knackar på igen och säger, kan du fråga Ivar om, eh, kan du säga till Ivar att jag har varit här? Hon säger ja, stänger mm. dörren, lämnar huset, <laughs> så att Fanny kan smyga in och besöka Ivar. För hon har ju inte stött på, Fan, Fan har ju inte stött på Mona på vägen dit. Så hon kommer ju direkt till Ivar. Hon lämnar huset, springer runt utan att Zack och Alice ser henne och in i vävstugan. Det, det, det är också en väldigt märklig plan. Men, men Eva har ju något grepp om henne som, som är märkligt. Så hon, hon känner ju att hon måste springa och rapportera till henne hela tiden. Så då spelar det ingen roll att hon lämnar hela den här situationen som hon inte kan hantera. För att hon måste ju ändå berätta för Eva. Men ja Väldigt roligt att ta in nya karaktärer som inte tillför någonting nytt. Å andra sidan så har vi ju våran kära lilla adjunkt. Men vad gör han egentligen? Han det enda får... han gör är att han driver sidohistorier som inte leder till någonting. Ja, det är jättekonstigt, för i, den, i tvåan så hade vi jättemycket sidogrejer som inte ledde som gjorde en jättelång, uh, som gjorde att filmen blev jättelång. Men det var ju åtminstone ja. karaktärer vi kände. Nu, mm. har, nu har vi lagt till massor av karaktärer, skapat några sidostories för att fylla ut filmen. Ja. Det är helt bisarrt. Bingo. Bingo. Mm. Det är fettan? Tveksamt. Jag blir glad för Per-Oves För han är så här. Mm. du har gått från att vara konstigt lätt mentalsjuk i de två första filmerna och nu har du ett sunt förhållande. Ja. Och du har adopterat barn som du verkar älska och du har det liksom, du har det ganska bra. Det är ja. liksom, och, och du verkar ganska stadgad och eh, du har liksom inga sådana här konstiga, eh, sidospår för dig. Jag tänker att han fortfarande sitter och ser på porr på kvällarna, mm. han och Vad Anki. Vad hände med porren? Vad hände med det? Nej men alltså, det finns ju en scen som vi inte har pratat om, ja. när Anki kommer att träffa per -Ove, och träffa Per-Ove, och de har en förhållandevis, eller en väldigt pa passionerad kyss. Mm. Efter samtalet. Mm. Och då tänker jag att så här, ja, men det här är två människor som faktiskt tycker väldigt mycket. Jag tänker mig att de ser på porr tillsammans. Kanske en gång i veckan. Porrtorsdagar. Ja, och och det, finns också, det finns också ännu en scen när de pratar om, när, när allt det här kommer fram om eh, otrohetsaffären. Mm. Det vill säga att eh, ja, det, det kan vi vi kan, vi kan börja bena i den här pappahistorien. Mm. Båda pappahistorierna. För att, det här är konstigt. Eh, det presenteras som att Mårten skulle ha varit otrogen mot Eva den där midsommarnatten. När han eh, låg med kaninöron med, ja. eh, med, med Fanny. Eh, jag kommer tillbaka till det. För, för att deras samtal handlar om, om, om... Ja, men Anki frågar lite såhär, ja men har du, har du varit, varit otrogen? otrogen? Naturligtvis inte. Varför frågar du det? Lena med benen. I jordgubbslandet. Nej. Ni kröp nära varandra där i gången jag såg. Nej, men nu är du för jävla fånig. Du plockar så mycket jordgubbar i året som du aldrig gjort Men det är fort. fantasier. Vadå fantasier? Anki, jag... Jag lånade jag... tjejernas kikare och kikade på, på hur du kröp efter henne där. Jag såg. Och, och det är det som får mig att tro att du har rätt med att de kollar på porr tillsammans. han är väldigt öppen med sitt tidigare eller sitt nuvarande liv. Eller sitt fantasirika sex... Eh, jo, men, jo men grejen är drift, att liksom. om hon har flyttat, även om hon har flyttat in till byn så mm. kommer inte hon kunna undgå att få reda på att Per-Ove kollade på ganska mycket porr när Nä. han hade Ica-affären. Skrämmande mycket porr. Ja. För ja. det är sånt man vet. Han har ju liksom en jävla förråd med bara vhs Så ja. han, han måste ju ha älskat när DVD-erna kom, för det var så här, tar mycket mindre plats. Men, men, men det, som du säger, för att avsluta det här så behöver vi inte gå tillbaka. Men det är skönt att Per-Ove har hittat rätten då. Ja, och det gör ju att, det gör ju att Mårten och Eva blir mycket konstigare. Mm. För det första, vi visste det redan i första filmen, de är kusiner. Ja. Och eh, det snackas ju som sagt om att på midsommar då, för 16 år sedan så skulle... Det var när den här dansen var. Ja, när så, så, var så, skulle, där, så då. skulle Fanny och Mårten då haft sex. För mm. det första så var inte dansen på midsommar. Nej. Eh, för det andra så kan inte Mårten ha haft sex med Eva. Samtidigt för att hon var ihop med Ragnar och de skulle gifta sig. De hade ett seriöst förhållande. Precis. Och vi vet att det hade inte brutit ihop i slutet på Änglagård 2 när alla kommer tillbaka. För det är Nej. en sån sak som filmen hade berättat. Ja, och eh, nu vet inte jag tidsspannet till tvåan. Men jag skulle säga att de är i, i New York två veckor. Ja, något sånt kanske. Ja, eh, Det blir dödsfall och vi ska begrava, mm. det kanske går två veckor till. Visst att man kan ha, man, nu pratar jag om den här graviditeten, mm. att man kan gå eh, lite längre eller lite kortare och sådär. Ja. Men det är ändå så att, eh, för det de pratar om att Eva blev gravid, mm. Och då är det Mårten som... Jag, jag ifrågasätter, ifrågasätter att det är Mårten som faktiskt ja, är, tror, är Måns pappa. Det, jag tror inte det. Jag tror det är Ragnar. Och jag tror att det är en av anledningarna till att Ragnar stack. För han vill ja. inte ha barn. Och det här... Även om det här är gjort så är det i alla fall någonting. Och det blir lite intressant. Men det här följer de ju inte upp överhuvudtaget. Utan de försöker istället lura oss att Eva och Mårten fortfarande var tillsammans i tvåan. Det är, att, det är nästan så att man hoppar över det som händer i tvåan nej, utan Den finns ja. bara där, men allting är som det var i första filmen. Nej, men det är, det är jättekonstigt, för att filmen anspelar jättemycket på flashbacks. Ja. Och så här, kolla, Det här hände tidigare, det här hände. Men för oss som har sett de tidigare ja. filmerna blir det så här, nej men det här händer ju inte alls. Och det är en väldigt konstig situation att hamna i när man som filmtittare har mm. bättre koll på storyn än de som gör filmen. Och, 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 och det får man ju <laughs> ifrågasätta Colin Nutley. För för det är en sak om han hade tänkt så här, ja ja, men det här är inte tänkt att ses efter varandra. Det här är tänkt att vara tre fristående filmer där jag har frihet i varje att göra som jag vill. Mm. Men då släpper man inte en änglagårdbox, för då gör man det möjligt för folk att se alla misstag. <laughs> Framförallt kallar man dem inte för Änglagård, Änglagård den andra sommaren och Änglagård tredje gången gillt. <laughs> Liksant. Jag är ju fascinerad av Eva. Mm. Och att hon är ju den i filmen som oftast försökt hävda att hon har någon typ så här moral high ground. Att hon faktiskt uppför sig och inte är så här... Så Fanny är en slampa och det är hemskt och hon ska inte komma hit och försöka ta våra män på något Nej. sätt. Men den som har haft absolut mest sex genom de här tre filmerna är Eva. Definitivt. Eh, vad vi vet i alla fall. Alltså på pappret ja. så är det ju så. Eh, och med, med, med flest, eh, flest män också. Ja. För jag menar, det, det pratas mycket om Fanny. Men det kan vara lite så att det pratas mycket men händer, det händer mindre liksom. Det känner vi alla igen. Eh, särskilt eh, liksom, om, om man ser till sig själv, att man pratar ju hellre än att agerar. Ja, ja. Så är det ju bara. Ja. Ja, jag jag tycker tyck det är bara fascinerande att man har, gjort, man har gjort Eva som ska vara så arg, oresonligt arg utan anledning som den, ja, för att använda ett dåligt ord, slampigaste i hela filmen. Mm. Jag, jag är jag sällan less på den här pappahistorien. När jag får reda på att det är det tredje filmen ska handla om. För att man, man vill ju ändå komma lite som ett, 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 en blank boksida mm. när man ser en film. Så jag tog inte reda på någonting innan jag började Nej. titta på den här. Och efter liksom fem minuter, när jag får reda på att det är det här det ska handla om, då är det lite så här, men vad fan, varför, varför väljer du att göra det? Och i så fall, om det är det här du ska, ska liksom ta upp, varför skriver du in en dotter då som ska behöva vara en drivande karaktär i det? För att hon tillför ju ingenting egentligen. Nej, alltså, det jag kan... Ja, den, jag trodde ju att tredje filmen skulle handla om vem är Allis pappa. Mm. Och det hade varit spännande. Men, mm. vem som är Allis pappa avhandlas på ett väldigt rationellt och så här: ja, det här hade antagligen hänt. För Alice frågar och Fanny säger, ja men det är José, det är den här mannen. Ja, och då ställer jag mig frågan varför tar de den här tio minuters perioden där de försöker lura biopubliken eh, och resten av byn att Mårten skulle vara hennes dotter? För att det, det är ju ingen som köper det, det leder inte till någonting och det enda det gör är att slå ihjäl tio minuter som vi lika gärna hade kunnat korta igenom, vi hade kunnat kortat ner filmen istället. Alltså... Det som är, det jag kan tycka är spännande, jag har skrivit här vid, nedsidan, eh, vid sidan av att gör man en trilogi och försöker mm. avsluta den, så vill man ju att, du pratar också om lite där att alla trådar ska liksom knytas ihop. Mm. Eh, ska vi ta och lista några saker som inte knyts ihop? Ja, <laughs> du, du, jag hoppas att du har exempel. Eh, nej, men till exempel, vi får aldrig reda på vad som händer med Henning egentligen. Nej. Att han... Det presenteras ju i filmen som att han har någon vandringslust, att han vill iväg och uppleva något. Men mm. han har aldrig tidigare i filmer varit så här jag vill härifrån. Han har ju älskat uh, Yxby. <laughs> Yxared. <laughs> ja, men ja, det har ju presenterats för han bjuder med Rut och frågar om inte hon vill se världen med ja. honom. Men det är inte en äventyrslusta, utan det är kåthet som pratar där. Enbart, skulle jag säga. Ja men jag, men jag förstår att de kanske väljer att bygga vidare på det och sen gör att... Han, alltså det enda jag kan tänka mig som funkar, det är att han vill ut och bli missionär. Mm. Och vi får heller inte reda på varför Fanny och Zack har flyttat ifrån varandra. Nej. För i slutet av tvåan så, så, så blir de ju sams igen. Mm. Och de kommer fram till liksom så här, så länge vi inte ljuger för varandra och han till och med säger, och det verkar ju som att han har varit en väldigt bra pappa till ja. Alice också. Men någonting har hänt. Mm. Ingenting. Eh, nej, eh, vi får heller inte reda på varför Mårten har... Eh... Ja, varför han har, var, varför han har eh, rämnat Änglagård med marken. <laughs> ja, vi, får ju, vi får ju inte reda på varför Mårten har typ plöjt bort hela Änglagård, vilket i sig är... Det är ju grund och sånt där, det kan nog vara lite jobbigt. Men det får vi inte mm. heller reda på varför han har gjort. Det eh. finns ingen anledning. Plus att det är så här, eh, eh, när, när Henning hämtar dem mm. så säger han så här, ja, när, vi kommer, när vi kommer till Yxared eh, så har jag en liten överraskning. Ja och jag kopplar aldrig att det var hans hus som var överraskningen. Nej. Jag trodde ju så här, nu snart kommer vi till Änglagård. Till och med alltså en, en och en halv timme in i filmen när, när Fanny ska ut och flyga. Då tänker jag såhär, och nu ser hon att det faktiskt inte är jämnat med marken. Det är, det är uppbyggt, det står där. Men nej. nej. Uh, det är en, en sak som vi inte heller får reda på. Det skulle byggas upp, det har inte byggts upp. Varför? Mm. För det finns in ingen anledning till att det inte ska byggas upp. För hela andra filmen går ju i mångt och mycket ut på att Skiten har brunnit, uh, men det finns försäkring, du behöver inte oroa dig. Uh, nu går vi vidare. Liksom i eh. filmen. Det finns ingen tvekan om att det skulle vara något fuffens med det. Och om Nej. det är något fuffens, om det är så att Ragnar har snott försäkringspengarna, säg det i en jävla scen då. Ge, ja. Gör det till en tuff anledning. Mm. Här, kolla in. Här kan, du, här kan du få klippa om. Det här har hänt. Uh, Ragnar upptäckte en månad efter uh, sommaren, sommaren den andra sommaren då, att mm. han fortfarande älskade Görel men Görel älskar pengar. Mm. Så att Ragnar tar och förskingrar äh, alla försäkringspengarna från Änglagård. Och för att få tillbaka henne. Ja, och flyr också red. Samtidigt som han får reda på att det faktiskt är han som är Måns pappa. Och han är inte redo för det ansvaret. Ja. Titta vad mycket intressantare det blev nu. Och du knöt ihop en säck. You're welcome. Ja. <laughs> ja, då var det då Humle och dumliga. Om vi skulle hälsa på dem och se hur de har det nu. Hur de har det. Tveksamt! En till sak som inte tar upp. Varför har Mårten och Eva skaffat eget hus när det finns en skitstor gård som Axel bor i? Ja, och om man ändå väljer att och plöja ner Änglagård, varför, i så fall om man ska skaffa nytt, varför bor han inte på Änglagård eftersom hans familj älskar Änglagård och bygger upp det och bor där? Varför, bör, varför flyger Mårten ett jävla flygplan? Jag vet varför han gör det för övrigt, det är för att Jens Fischer har varit här. vet du vad den här filmen <laughs> behöver? Lite flygplan, för det är jävligt snygga bilder, inklippt. Mm. Det är skitfint. Mm. Uh, förutom när de väl är uppe och flyger. Det är så här, i övrigt, det kan vi säga, inte att knyta ihop, men jag tycker att fotot känns mer berättigat igen i den här. Det kan jag för att det har gått 16 år, men jag vet inte. Det, det, vi, det kan vara flygplanet. Det här tänker jag varje gång, i varje intro så tycker jag fortfarande, introt i Änglagård 1 är ju helt klart bäst. Det är ju mest mm. ikoniskt. Mm. Introt i Änglagård 2 är för långt. Ja, introt i, du, den, mm. i den här är så här, är det här Änglagård? För det låter inte som Änglagård. De Nej. som har gjort musiken har liksom glömt bort hur Änglagård låter. Ja. Det, är riktigt, det är inte dålig musik i något sammanhang annars, det är bara det att förväntar man sig Änglagårdsmusik då är det riktigt dåligt. <laughs> ja, men samtidigt så kanske det är så att de var lika missnöjda med musiken i, i förra filmen som vi var. Tänkt att vi måste tänka om. Det, men det räcker inte att tänka om med att bara behålla nej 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 nej. Ja, men Det är lite, du det är lite den här... här är du, det fin, men, I alla fall på 90-talet så fanns det massor med sådana äh, företag som... När Disney kom ut med en film, Lejonkungen, så mm. kommer de ut med Simba, mm. Kungen över alla lejon. Mm. Typ såhär, en ren rip, inte för det är ju samma story som är baserad på samma ja. saga. Mm. De sångerna eller melodierna i de filmerna, det är lite den typen av, de försöker låtsas som att det här är en Disney-sång. Och musiken ja. i den här försöker låtsas som att det är änglagård-musik. Ja, och hoppas att ingen ska se igenom bluffen. My friends a king has left us but we must overcome our grief. And use this opportunity for the council to decide who will raise the three lion cubs. <laughs> <laughs> who among us will take charge of their education? That's obvious. Seems to me the wolves are the best teachers. Your niece already raised the little boy Mowgli with great success. <laughs> uh, uh, also, there's a so. This is so forbluffande for side stories in this. Because it seems like in one. Då var mm. det som var förbluffande huvudstoryn och sidostoriesna var lite så här. okej okay, här bygger vi vidare på Änglagårdet. Här är det liksom tvärtom, här finns det sidostories som är så här: jag vet inte varför ni är med. Ska det vara någon typ kärleksgrej här mellan Alice och Måns? som man ska vara så här oh, de kanske är, är syskon. Och, och samtidigt som man är men vi har ju inget problem med kusin sex här. Nej, så, och och, och grejen är att vi alla vet att de inte är syskon. Ja. Det finns inte en chans att de är syskon oavsett om eh, eh, Mårten är Fannys brorsa eller inte. Så vet vi att det finns inte en chans att de två låg med varandra. Det finns Nej. inte. Eh, så, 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 och då kommer vi tillbaka och att ja, om de ska ha en kärleksrelation och man ska höja på ögonbrynen, det enda de är närmast, om de är någonting, det är kusiner. Och det har vi redan lärt oss är okej. Okay. Mm. Det som, det jag blir lite upprörd också över är hur lätt han hittar henne på Facebook. Ja, ja, ja. För det, han, för han, han sökte efter Alice för att han hade läst det här brevet. Han har ingen aning om att hon heter Alice, men Nej. han får ändå, idé, han är ju dum. Han får idén att söka efter Alice Sander på Facebook. Jag undrar om den här döda kärringen har en ja, Facebook-sida. Hon, hon, hon dog på 80-talet, så att det finns ju, hon kanske finns på MySpace. Ja. Eh, och sen så kan vi ta, ta upp eh, det bara det sista. Det slog mig inte förrän nu, hur ofantligt ja, korkat <laughs> ja. det är. Ja, det är så jävla dumt. För det är så det förklaras. Ja, ja. ja han fick reda på brevet, sökte upp Alice på Facebook. Det, ja. Ja. Varför har de sparat det här brevet? Ja. Alltså, jag eh, förstår att Rut sparar det i första filmen. sig att alla filmen? hittar det här brevet förutom Mårten? <laughs> ja. <laughs> Jag, jag förstår inte, jag måste bara... Eh, eh, innan vi, vi går vidare på alldeles för djupa saker. Ja. De sista barnen, de nya barnen, ja. eh, de här två eh, döttrarna. Som mm. kommer, jag tror att de är afrikaner, något afrikanskt land. De är i alla fall mörkhyade. Mm. Det de får göra i filmen är att steppa. Ja. Really? Eh, Ska, ska, ska de mörkhyade steppa lite för de vita nöje i filmen? What, Colin? Alltså, jag, alltså jag, det är ju det här, jag tycker det är fint att, jag, jag, jag slängs emellan att, jag, jag tycker det är skönt att Perova har ett bra familjeförhållande, samtidigt som att de här, att de här två barnen är med, är så galet, för det gör <laughs> ingenting. Nej. <laughs> ja, Belize. Ja. Ifrån. Du det där tyckte jag var väldigt tveksamt. Uh, nu, nu, nu släpper vi karaktärer, eller? Uh, jag vill ju, egentligen ville ju jag... Vi ju, jag tog ju upp graven i förra podden. Mm. Vi, vi, jag, kan, vi kan fortsätta. Men jag, ja, det jag är samma argument igen. Nu har vi sett en close-up på graven så nu vet vi exakt vad det står. Mm. Och det står 'Till minne av eh, Eriksander... Och hans älskade dotter Alice. Ja, vilket betyder att det blir konstigt om en av dem skulle ha det som en minnesplack medan den andra ligger där och tvärtom. Jag tänker så här, antingen är det ingen som ligger där eller så mm. ligger båda där. Och vi vet att Erik ligger där. Det vet vi, men... Det som jag... är, vet du vad som är ännu mer bananas med det hela? <laughs> det är att Alice kommer dit för första gången, får vi anta, för hon har aldrig varit i uh, Yxtorp. Uh, <laughs> Yxared. Mm. Mm, så... Uh, Uh, och hon reagerar inte över det här överhuvudtaget. För hon, hon har ju typ släktforskat, hon är ju intresserad av vem hennes morfar är. Mm. Så att, och hon har ju varit vid den här kyrkan i vintras. Mm. Så att, och, och hon frågar inte om hennes uh, mormor ligger där eller inte. Men, men, ne nej. men det är ju för att jag tror att alla, förutom du, tänker att det är bara en minnessten. Nej, varför? Var, ty, tycker inte du det skulle vara konstigt att ha en gravsten på ett ställe där du ligger begravd och ha en minnessten eh, hos din pappa? Nej. Där, alltså där din pappa för, är begravd. För det första så vet vi inte att hon har en gravsten någon annanstans. Vi får väl anta vi, att hon är begravd. Vi kan anta det, men då vet vi inte heller om någon skeppade henne till Yxared. Ja, men vi herregud, det här är en kvinna som nästan har ett Facebook-konto. <laughs> Men, och sen så tycker jag faktiskt inte att det är så konstigt att eh, eh, Erik ville ha hennes namn på graven. Fast det står inte på graven i första filmen. Nej, det här är ju kanske någonting som de kom, kom på sen att Erik ville ha. Alltså, <laughs> alltså er, jag sett er, de hittar ju ett brev ja. som Erik hade skrivit för 30 år sedan. Alltså, där jag, det stod tydligt jag, att han ville jag, jag, att det skulle har... vara så. Ja, och sen är väl dör så vill jag att min dotters namn ska vara på gravstenen också var? Men inte förrän ett år efteråt. <laughs> alltså, jag tycker egentligen inte att det är, jag tycker inte det är jättehemskt. Jag tycker det bara är konstigt att det inte förklaras. Ja, jag, jag, och jag är, jag är beredd att hålla med. Det är inte så, jag menar, snacka om en onödig scen, men hur mycket onödiga scener finns det inte i den här filmtrilogin? Så åtminstone ha en scen när, när Alice säger så här, hade det inte varit, eller när Fanny säger så här, hade det inte varit fint att skriva in min mammas namn här, så att ja. jag har någonstans att gå. Det är inte svårare än så, jag Nej. vill ha någonstans där jag låtsas att min mor finns. Apropå det här med att ha någon. för det känns som att temat i den här filmen är ju lite om att hitta någonstans där man hör hemma. Okej. Okay. Uh, tänker jag att de vill förmedla. Mm. Jag tycker det är jättekonstigt att för det presenteras som att de inte har varit i eh, Yxared. Yxared, ja. Mm. Jag var osäker på om jag har använt Yxhult eller inte. <laughs> <laughs> om de har varit där innan. Mm. Eh, om de har varit där sen för 16 år sedan. För att Alice vet uppenbarligen vem eh, hennes morfar Eller hon, hon vet ju att hon kan ha, det är lite oklart vem det är, men ja. att de finns där. Mm. Är det inte jättekonstigt att de inte har varit där överhuvudtaget? Det, det är ju verkligen otroligt märkligt. Oh, oh, Sen tycker jag också att det är konstigt, det känns knappt, har de ens varit i Sverige? Nej, alltså det vet i katten, för att... För det, i så fall, så ja. pratar Alice förbluffande bra svenska, om man jämför med till exempel Måns, som aldrig har lämnat Sverige. <laughs> <laughs> nej men det, det är så bisarrt, för de, de presenterar att det här hotellet som Fanny äger, som de senaste åren har gått back, mm. de har de kunnat köpa efter de här pengarna hon fick från Axel. Mm. Och det betyder att hon i så fall antingen har direkt efter andra filmen lagt av med kabareandet för att köra det här hotellet som hon då har kört i 16 år. Och sen så har hon uppfostrat Alice eh, i, ja, vi låtsas som att det är Italien. Ja, men det är Italien. Ja. Eller ja, det är Italien, för det, det, det är ju faktiskt fastställt att det är dit hon har velat de här två andra filmerna. Mm. Eh, det är ju någon, någon by i Italien. Ja. Hon, det, blir, det är verkligen jättekonstigt att hon har ett hotell, men det är, Jag tycker bara det är så bisarrt att göra en film som är så mycket om att nu ska jag hitta mitt ursprung och veta vad jag gör hemma med eh, en kvinna som aldrig vill vara där. För att det är ju uppenbarligen så att så fort hon har eh, lämnat eh, Yxstrand så är det ju här skönt att jag aldrig behöver eh, komma, till, ja, till, komma till Yxflow igen. För det är så jävla ja. jobbigt. Ja. Hon, de sticker ju direkt och sen så kommer de inte tillbaka och det har hänt varje gång. Mm. Det enda som gör att de kommer tillbaka är att din, din skit har brunnit upp eller din dotter har blivit sur och rymt hemifrån och sen har du gått med på att åka dit. Ja fast andra gången de kommer tillbaka det är ju inte för att skiten har brunnit upp för det vet de ju inte förrän de kommer dit. Det Utöver vet andra, de väl. Nej det vet det är ju den stora revealen. I tvåan. Ja, för oss biotittare tittare. Nej, jag. även för Alice. Mm. Ja, annars får du fan med sig tillbaka den så gör vi en till podd, för så är det. <laughs> Men, utan, utan, grejen med tvåan, det är, är ju det dåliga samvetet de kommer tillbaka på grund, eh, på grund ja, av. Hur som helst, det är skitbisarrt. Mm. Att, att de inte har kommit. Och det leder mig direkt in på Uh, Alice anklagar ju Sack och Fanny för att inte leva... Uh, vi kan lyssna. Vadå, jag förstår inte vad du menar nu, Alice. Nej, du verkar inte förstå någonting Fattar du inte? Men vad vill du, Alice? Men jag vill bo någonstans, Jag vill bo här där jag har familj. Vi har, vi har rätt ut så mycket nu. Varför måste vi hålla på? Men Alice, vi har drömmar vi, också. vi vill också. Ni har drömmar? Ni har drömt mycket Ja, mycket. Mm. Har ni någonsin lyckats göra något av de drömmarna? Nej, just det. Ibland måste ni faktiskt titta på er själva. Är inte det det enda Zack Fanny gör hela tiden? Ja. Jag eh. tänker att den här filmen har någon typ av såhär anti-bohem-budskap som den förs för försöker få igenom riktigt hårt. För att antingen så går vi med på att Zack och Fanny bara flyr och alla lever ut sina drömmar. Men Fanny har för fan drivit hotell i 15 år och nu ska hon åka hem till... Äh, Jävla skit. Äh, Yxlund och... Äh, exactly. mm. Och driva ett annat typ av hotell. Ja. Äh, jag tycker också att det, det, det är mycket med det här som faktiskt inte riktigt stämmer förutom att äh, hon... Det Alice vill säga egentligen är ju att de, de flackar omkring och inte kan sätta bo, men hon säger det på ett väldigt konstigt sätt. Hon, de menar att, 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 att hitta sin dröm innebär att man äh, sätter sig till ro någonstans. Men det är ju inte allas dröm. Nej. Och verkligen jag... inte Fanny och Sax dröm. Det har de gjort tydligt, Jag, jag att tycker... det inte är. Ja, och vem fan vill bo i Yxa? red. Yxa... Ja, ja, det finns många tomma hus. Det är väl det. Nej, men ja. jag, ty, jag, ty, jag tycker det är jättekonstigt att vara så här. Oh, nu ska jag, min dröm, ha ett hotell, det, det har jag redan. Ja. Och sak, tror jag är ganska, han verkar ganska nöjd med livet förutom att han tycker fan är lite strulig. Ja, alltså han verkar ju väldigt nöjd. Han bor väl i Wien. Eh, han pratar ju väldigt mycket om Wien. Eh, och då inte bara om rimat utan ja. <laughs> även om staden. Oh, vad, vad, vad rolig den Wien flashback flashbackscenen var. Ah. Det är så, Ja, det är ju inte roligt. Nej. För övrigt, apropå flashbacks. Mm. Vi har pratat om det lite. Men är det inte så, om man ser igenom den lilla handlingen. Nej, det finns ingen handling i den här. Nej. Eh, visst är det väl så att allt, allting som händer i filmen, är egentligen bara en uppbyggnad för flashbackbilder från de tidigare två mm. filmerna. För att man inser att man har en så, ett så tomt ramverk till story. Så det enda sättet att få folk att... En liten möjlighet att få folk att tycka att de har faktiskt sett någonting- som de tyckte om, det är för att de har sett någonting som de tyckte om förut. Ja, alltså det jag, är, det jag tycker är roligt apropå flashbacks är mm. att det här är ju fram tills eftertexterna så är den här första filmen på väldigt länge då eh, Colin Nutley inte eh, låter sin eh, fru visa naket. Ja. Men sen i eftertexterna då är det är massor med flashbacks då är det för det första så är det den här uh, flash-scenen från tvåan när hon visar brösten. Ja. Och det är liksom så här: det känns som att det är lite mer insummat. Och det är just bara brösten. Så vet, man ska liksom... det... Har man inte sett tvåan på 16 år, hur fan ska man komma ihåg i, vil i vilket sammanhang hon visar brösten? Ja, För det är jag, bara jag... Så här: Helena Bergströms bröst. Och det, det är verkligen så här, och det är en sån liten grej i tvåan också att hon ja. gör det. Jag vet inte hur stort det blev när den kom. Det kanske blev värsta ja. grejen. Sen så får vi ju i och för sig äntligen en inzoomning och i HD på nakenbadscenen från mm. ettan. Och det är ju skönt att äntligen få så att vi kan freeze-framea och kolla in alla kön. Så är det. Och jag vill bara att vi ska vara överens om att, att anledningen för den här filmen främst är att bara göra folk påminda om de mm. andra filmerna. Och, eh, och att Colin Nutley ska få åter, återvända till sitt eh, favoritgrepp, att göra en scen i början av filmen för att sedan en halvtimme senare göra en callback i bilder till exakt samma <laughs> scen och sen göra det 30 minuter senare igen. <laughs> uh, jag måste ta med det här för att Eh, det störde mig när jag såg det. Nu känns det nu har vi nästan klagat klart. Ja. Men apropå flashbacks, för det här är en film som bygger på igenkänning från de två första. Det, det. det sista som händer i filmen innan vi kommer till alla de här flashbacksen är att mm. de åker iväg i Hennings eh, Volvo, som han har haft i de två för, eh, första filmerna, som han lämnar över till Fanny. Och mm. de lyssnar inte på Abba. Jag tycker när... det är sjukt. För när Henning kör bil, i, särskilt ja. den här bilen, så har han alltid lyssnat på ABBA. Gärna Mamma Mia, och högt som fan. Och jag hade tyckt det var en så snygg touch om de också hade lyssnat på ABBA. Inte för att de vill lyssna på ABBA, utan för att det är den enda skiten som kan spelas i bilen. Ja, och jag känner lite också så här. hade de inte gjort det där, så, så är det anledningen till att de inte gjort det där, det är för att de redan har gjort det. För att jag tänkte redan det att det här att, att, att den här bilen presenteras, det är för att Henning eh, erbjuder Fanny att köra runt i den här bilen medan hon bor i, i, mm. i, hemma hos honom. Och då tänker jag, och då pratar de liksom, lite om säkerhet och hon säger nej, den här bilen har aldrig varit med om någonting. Och så blir det en flashback till när han faktiskt kör ner Eriksander mm. eh, med den. Eh, då tänker jag att när Fanny drar igång nyckeln, då ska det ju bara explodera, mamma mia. Mm. För I och med att Änglagård första filmen gick under arbetsnamnet Mamma Mia också, det hade ju varit en mm. tribute så inåt ja. Nummer två, jag kommer ja. inte sluta prata Nä, förrän Okej, okay, men fan, jag vill ju säga saker också, men fortsätt. Nummer två, hade de inte gjort det här så skulle jag säga att det inte är i slutet av den filmen Abba ska spelas, utan det är när Henning lämnar byn. Och då ska vi höra, eh, avlägset, men också höra att det är väldigt högt i bilen som åker iväg, så är det Abba som spelas i hans bil. Ja. Definitivt. Men de, de misslyckas med det. Mm. Däremot, eh, oh, jag tror inte det här är en genomtänkt trilogi, men det är en trilogi som händer genom filmerna. Mm. Första filmen, cyklar Fanny. Mm. Andra filmen, åker Fanny moppe. Jag vet. Tredje filmen, åker hon bil. Mm. Men det är, All... det är synd bara, det är tråkigt. Jag tyckte att hon hade kunnat få gå eller någonting. Alltså, jo, men alltså vet, det, det är ju verkar samma som samma scen ja, men det man känns... vill att Det har blivit längre mellan i Yxholm. Mm. De, sprider li... ja, just det. De sprider mm. liksom ut sig. Ja. Sen, sen, sen så tycker jag också att jag köper inte att man i första eh, filmen kommer på en motorcykel, andra filmen kommer på en, eh, i en cabbad bil, tredje filmen kommer på, i, genom tåg. Nej, nej, nej. Det är inte okej. Okay. Nej. Det är inte okej. Okay. Men vet du vad som är okej? Okay? Hollywood-remake. Mm. Alltså, vi har ju snackat mycket om det här att uh, flashbacks och sånt och uh, att återberätta sånt som redan har hänt inte är så spännande. Men visst, det blir ju bättre för varje gång det här. Blir det det? Ja, det är, det är, jag känner att det, det är min del i, i, i ingen som, som gör att det blir lite mysigare för varje gång. Den växer fortfarande. Mm, jag, är, mm, jag är typ mm. anti-änglagård. Alltså på det sättet att jag blir bättre med tid. Det glömde jag säga när vi pratade om när jag alltid tar upp vad som händer med mina barn. Ja, Ja, det skulle vi kunna, jag skulle kunna säga det nu och sen så, så, så säger jag det nu. Ja. Apropå hollywood remaken Apropos mm. Apropå eh, vad mina barn gör. Algot har ju kärat ner sig i Michael Jacksons dans och musik. men. Och jag är så lycklig. Återgå, <laughs> återgå. Ja. Mm. Uh, det här var nog den svåraste omgången hittills. Jaså? Mm. Uh, den här gången får du ju smaka på uh, the House of Angels. Mm. Third, uh, third times the charm. Jag har inte orkat anstränga Nej, men jag mig jag så Jag tycker mycket. det är bättre. Ja. Det är fortfarande bättre. Kristoffer, uh, Anki och Alice kommer du få reda ja. på. Mm. Kristoffer uh, det är ju han uh, prästadjunkten, uh, eller lärjungen som vi vill kalla jajamän, honom för. Uh, som egentligen, han har ju ingenting med storyn att göra. Och då tycker jag, har man en person som inte har någonting med storyn att göra, mm. då kan det lika gärna vara en roligare person. Oh, ja. Uh, Azi Ansari. Åh! Oh, Åh! Oh, bra! Uh, uh, parks and Rec. Jajamän. Uh, svinbra. Uh, uh, sen uh, blev det svårt. Mm -hmm. Men Anki kommer, kanske lite oväntat, spelas av Sandra Bullock. Jag gillar det, men det kan ju vara för att jag såg Gravity nyligen. Mm, jag har inte äh, sett Gravity än, men jag tänker att det, är det blir lite spännande. Ja Jag gillar ju henne mer när hon är lite smutsig. När ja. inte är lite för snygg. Jag kan säga att när hon är ensam är hon som bäst. Ja. Mm. Absolut svårast är ju Alice. Det finns... Det finns inte så många eh, Hollywood-skådespelerskor som liksom har så här 15 års inne. För att, när, gör de någonting riktigt bra när de spelar 15-16, så får de ju några roller till och då blir de ganska, det går ganska snabbt över. Mm. Så mm. att vi får tänka tillbaka några år här. Men någon som jag tycker gör 15-16 väldigt bra, är ju eh, Jennifer Lawrence. Åh! Oh. Och då Vad tänker jag inte, då tänker jag inte från, eh, Um, vad fan heter den? Han, uh, hang, hang. Ja, just det. Tack. Ja, tack, tack för hjälpen. Jag vill läsa. Jag, först så tänkte jag Reindeer Games. Sen tänkte jag Hunting Games. Men nej, The Hunger Games. Utan snarare från Winter's Bone. Som var ja, väl den ja. som gjorde henne känd. Ja, det är ju. Det, det är, ni, det är ju verkligen. Indierulle, men som hon är väldigt bra i. Mm. Men det är de ni får. Och det blir ju, mer, det blir ju roligare och samtidigt Kristoffer <laughs> som inte gör så mycket, han blir roligare. Alice som inte har så mycket att jobba med, hon får mer gravitas. <laughs> ja, men det är, det är faktiskt sant. Eh, sen, sen så, eh, säga vad man vill om eh, att Colin Nutley castar Helena Bergström i alla sina filmer. Hon råkar ju faktiskt vara en ganska kompetent skådis. Mm. Sånt där går inte alltid i arv. Nej, eh, det gör det verkligen inte. Och jag skulle säga att Jennifer Lawrence är ju faktiskt en otroligt kompetent skådis. som mm. skulle ju, som du säger, kunna ge Gravita och kanske lite, en form, man skulle kunna få ett intresse för karaktären Alice. Så ja. jag är med dig. Tack. Var du klar där eller? Ja, jag har inte så mycket mer. De, andre... de flesta är ju redan upptagna liksom av de andra. Jag har valt att hålla på en grej. Jaha. Jag har inte velat sagt det, de här två. Andra mm. filmerna. Ja, Gör ja. ja, känns... inte besviken nu. Nu när vi har gått igenom nästan tre poddar här på samma ämne och det är fortfarande typ ettårsjubileum. Gör inget dumt nu. Tänk på att vi, vi går in på andra året här nu, så gör liksom. Alltså, eh, det är ju så att eh, det här kanske är självklart. För mig är det det och det borde vara det för alla andra. För självklart är det ju så att eh, sagt Aj, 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 aj. Ska ju självklart spelas utav Jeremy Irons. Och du och jag och vi vet varför. Alltså, det, det är tur att jag har ett puffskydd över min mick nu, för annars hade den blivit så blöt av saliv när jag bara ja, frustar ut min äh, ångest och frustration över att ditt omdöme ibland är <laughs> ungefär som Colin Nutleys när det gäller att äh, bestämma, försöka komma på vilken film man ska göra näst. Man får göra en självklar på tredje filmen i ettårsjubileumet. Så är det bara. Alla okej, har jag... väntat på det. Ja, jag, kom, jag, varför? Varför ska jag vara Jeremy Irons? Varför? Men alla vet väl det redan? Jaha, Eller? okej då. Ja, ja. Uh, det var väl allt för den här gången. Mm. Ja, uh, vill vi ha någon form av uttalande? Jag kommer ju inte att prata om varför. Uh, vet man inte det, då får man inte fan med ta reda på det själv. Vet man inte efter, efter ett års tid vad det är jag gör som är så himla spexigt alltså, och, jag, och roligt jag, med Hollywood-remaken? Jag, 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 jag kan känna, känna att det har blivit lite hårdare, det blir direkt lite hårdare klimat på början av år två nu. Ja men det blir det ju. Det, blir det, ju. det, finns, det finns ju en, en tanke i att förändra saker också. Jag vet inte om jag ska förändra just den här delen i Hollywood-remaken. Men vi gör det den här gången. Ni som vet varför det ska vara Jeremy Irons, det vet inte jag, fast jag kommer ta reda på det. Ni kan ju, mm. höra, av oss, uh, <laughs> ni kan ju höra av er på uh, the Twitter machine. Och skicka ett meddelande till att Och ja. eh, om de har rätt så kan väl du säga grattis eller något antar ja, jag. Ja, massor med filmer eh, och, som vi har lovat ja. ut förut. Ja, och, och om ni... Eh, jag håller med om att det är fel, vilket det ju såklart är, så berätta det också. Eh, nästa gång så blir det väl nästan eh, normalt igen, för då är det ju mellanpodd. Ja, det är det ju. Vill vi ha en liten stund när vi bara pratar om hur du har varit att köra den här specialen med tre änglar. Nej. Det har varit jobbigt. Men det är så här, det, jag vill ju helst ha roliga, dåliga filmer och Änglagård har fallit ganska mycket mellan stolarna. Antingen ja. det har det varit lite för bra eller så har det varit frustrerande dåligt. Eller så har det bara varit så här, nostalgisk flashback! Jaha! Ja, vi kan ju det är lova. Lite, får, jag, får jag sluta med ett klagomål? Ja, det får du. Det är lite kaxigt att komma och säga tredje gången gilt, Nu klarar vi av allting och visa massor med saker från de två första. Och inte klara av någonting. <laughs> ja. Men vet du vad jag har längtat efter? Nej. Eh, det är ju eh, så här att eh, vi hade ju i alla fall tur med trilogipodden. <sighs> ja, den var... Fast var den bra för att... Förlåt. Ja, den var bra för att vara svensk.